funkistalang online. I dessa tider då allting stängs, coronaviruset för jävligt, vi måste pausa, vi måste chilla kanten, vi måste vara hemma. Och vi vet att många verksamheter, många aktiviteter är inställda. Med den anledningen så tänker vi att vi måste göra någonting. Funkistalang online, vart du än befinner dig, vem du än är, över hela Sverige, världen om du vill. Oavsett vilken funktionsvariation du har så är du jättevälkommen in i den här tävlingen. Det enda du behöver göra är visa upp din talang tillsammans med en vän, din mamma, din pappa, din kusin, en grupp, din bästa vän, vad du vill. Reglerna då till tävlingen, de är väldigt enkla. Dela videon på sociala medier, hashtaggen funkistalang. Det går också bra att skicka DM eller mejla till oss. Du har från och med nu fram till sista april. Så att all info och lite till kan du hitta där nere. Det finns länkar. Det är funkistalang online. Missa inte det. Peace!